Varför jag? Därför att jag vill visa när det är svårt att promenera till skolan. Lärarna är jättesvårt. Det är svårt. Vi blir jättetrött. Titta på mig lite grann. Varför? Kan prata lite saker till din släktingar. Hej, vi behöver bussen. Va? Va? Titta på mig. Jag tittar på dig. Prata lite grann till din släktingar. Nej. Varför nej? Men skilja dig. Jag vet. Hej, kan hälsa lite grann på oss? Hej då. Åh nej, vänta lite grann. Hej Hej då, vinka. då. Ciao. Ciao, falla hej då, nej, mamma. Hej då. Okej.